det är USA på banan 6 som vi utser till favorit i det här heatet också. I viss konkurrens med Tyskland på banan innanför. Sydafrika på ytten. Så USA med Daniels och Ariana Washington såg vi där i kvartett, startkvartetten, och är en av två amerikanska finalister i den individuella 100-metersfinalen. Vi kan vara ganska säkra på att den andra finalisten, Kaylin Whitney, som var trea där, kommer att springa i finalen sen, för dit räknar vi med att USA ska gå. Frankrikes lag. Brasilianska laget som inte har någon tid noterad i år, men bör kunna vara med och fightas om en finalplats. Bahamas är en nation som har haft fina framgångar på seniornivå i den här grenen. Bland annat OS-guld 2000. Start på USA på nästa ytten. Även Tyskland startar bra på bana 5. Så är Brasilien bra också. En ganska klar amerikansk ledning. Och även sista växlingen går bra för USA. Då bör heatsegern vara klar, och så är det väl Brasilien som tar den andra säkra finalplatsen. Visst är det så.